Ja? Da har vi et sikkerhetsbelte. Og der har vi mittenvägen. Mittenvägen kan man ladda den upp när man gör. Och sen kan man då sätta den i olika lägen. Där är fem läger där. Och där är en, två, fem läger där också. Och där ovanför är det så att man kan sova. Det är så ovanför hytten. Så får man lägga en madrass där. Man kan ligga två personer. Och där har vi takluckan. Det finns bara fönster. Ja. Så då har vi den utvändiga sadelkammaren. Man kan hänga två sadlar och två träns. Och så lite utrymme där. Ja. Kollar vi där bak. Här kan man få med dragkrok om man vill ha det. Fixar vi. Och sen har vi ett skåp. Kan du öppna det skåpet där uppe, Rika? Det är alltså ett, vad kallar vi det? Vänta, ska vi se om jag kan filma det. Jag tror jag går runt om. Det är ett garderobskåp. Man kan hänga kläder. Där är en klädstång längst upp. Ja. Och sen är det då den här dörren så man kan komma in till hästarna. Ja. Och sen är det då en liten bänk där. Ja. Jag ska bara ta lite från hytten också. Jag tar lite från denna sidan. Och här har vi då ny överdragsklädsel. Och så har vi den här kameran och backkameran. Sexväxlad låda manuell. Ja. Lite extra färg där om man skulle skrapa den någon gång. Det var nog allt.